Här kommer en till redovisning, exempelredovisning för det muntliga provet, matte 2 B2C. Den här gången tänkte jag ge ett exempel på något jag tycker på, ligger på C-nivå. Och igen, det är en elev som har dragit tre lappar med begrepp på och har valt att prata om ordet funktionsgraf. Och då kan eleven till exempel redovisa så här. Funktionsgraf kan man använda för att se funktionens värde för olika x-värden. Och då ritar man ritar upp funktionsgrafer i ett koordinatsystem. I ett x- och y-plan, och då har man y-axeln, den går uppåt, och x-axeln, den går åt höger. Så kan man skriva här x och y också för att man är lite noga med det. Och då kan en graf till exempel se ut så här. Och då kan man gå in och se för olika x-värden hur mycket funktionens värde är då. Om man har ett funktionsuttryck som till exempel y är lika med 2x plus 3. Då kan man använda det uttrycket för att rita upp grafen. För då kan man sätta in olika x-värden och räkna ut vad y ska bli. Så får man punkter som ligger på den här grafen. Kanske ser ut så här. Och sen kan man dra en linje genom de här punkterna så får man grafen för funktionen. Man kan använda grafer till olika saker. Man kan se när funktionen ökar eller minskar till exempel. Och på så vis förstå vad den här funktionen beskriver lite bättre. Man kan också använda grafer för att lösa ekvationer. Om vi till exempel vill veta när 2x plus 3 är lika med 9. Så kan man kolla här. När y är lika med 9 här uppe till exempel, så kan vi se om det är här som funktionen kommer dit, och då är det kanske när x är lika med 3. Så på det viset kan man använda funktionsgrafer för att lösa ekvationer. Och det kan man göra även om de här ekvationerna är jättesvåra, så kan man använda grafer för det. Så! Så kan en redovisning se ut. Det där tycker jag ligger på C-nivå. Varför tycker jag det? Det kanske nästan ligger lite över C-nivå. Varför tycker jag det? Jag tycker att det är ett tydligt och korrekt språk man använder när man beskriver funktionen. Eller funktionsgrafer. Man pratar om koordinatsystem. Koordinatsystem och funktionsgrafer hänger nära ihop. Man kopplar ihop grafer med punkter. I koordinatsystemet, och att man kan liksom räkna ut de här punkternas värden eller var någonstans de här punkterna ligger om man har ett funktionsuttryck. Eleven pratar lite grann också om hur man kan bygga upp grafer, och det är inte så dumt. En viktig sak tycker jag också att man nämner någonting så pass användbart som att lösa ekvationer med hjälp av grafer. Det är någonting som man kan ha nytta av grafer med på riktigt. Så det tycker jag lyfter den här redovisningen. Så, i nästa video ska vi kolla på någonting som kan vara en A-nivå redovisning. Får se om jag kan göra det på ett bra sätt. Vi ses där, hej!